på alla de gånger du har varit i en kyrka. Det har varit kanske sådana här kvällar där man har fått lyssna till härlig musik. Det kan ha varit gudstjänst. Det kan ha varit någon begravning i sorg efter någon nära vän. Det kan vara en glädjedag i vigsel eller i dop. Eller så kan det ha varit en stund där man bara blir stilla vid ljus, vid en ljusbärare, som så många människor. Att på något vis kyrkan ska få vara en plats där allting ryms. Och då tänker jag både glädje och sorg, både skratt och mot. Det är min önskan och det är en sån där förhoppning som jag har. Jag kan ju faktiskt avslöja en liten hemlighet för er som är här ikväll. Jag tror inte att jag berättat detta för någon enda innan. För ett antal år sedan när våra barn var så där riktigt små och besvärliga som barn kan vara ibland, ni vet när de bara skriker och ska lägga sig och det är så där allmänt jobbigt.